Ja, jag heter Jessica Selin och jag är ansvarig för HR här på Kavli. Kavli är inte ett företag som alla andra. Vi ägs av den ideella stiftelsen Kavlifondet och genom dem så delar vi ut hela vårt överskott till goda ändamål. Det absolut bästa med att jobba hos oss, det är alla härliga kollegor. Vi är över 200 stycken. Jag heter Vlado Pavlovic och jag jobbar som teamledare på ostavdelningen. Har jobbat här i 25 år. Ali Ezzedin har jobbat här sedan 2007, inne på nästan 18 år. Kavli satsar ju mycket på hållbarhet, mycket kvalitet, ta hand om medarbetare. Jag började här som operatör. Nu efter 18 år jag är fabrikschef. Vlado också började som operatör, teamledare, vilket att det finns möjlighet att utveckla. Och den andra minne som jag är mycket stolt över när vi firar medarbetare som fyller 30, 40 och 44 år jobbade på en och samma plats. Här är ostlager och saltlager. Det är kanske 300 platser som är upptagna. Ja. Gånger 70, vad blir det? Över 200 ton har vi idag. Ja. Och så kommer det ytterligare en leverans. Ja, okej. Ja. När han är klar och lägger all ost där, då stänger vi locket på den där stora grytan där. Doseras resten och det doseras automatiskt. Våra smältsalter vägs manuellt, men sen läggs de i en tratt så de dras in automatiskt. Och resten som behövs till receptet för att få en mjukost. Så när han är klar här, då följer vi vidare dit och kollar vad är det som händer till nästa steg. Det här rummet är beredningsrum till skaldjur. Här förbereds bara räka, kräfta. Så vi är väldigt stränga med det där, alltså att man inte korskontaminerar och sånt. Så här är bara till skaldjur. Här är väldigt kallt. Men det är nog kallare i djupfrysen. Djupfrysen är där borta. Så här har vi allt vår frysvara och det är mest räka och kräfta. Här har vi vår rökt skinka som vi malar till skinkosten. Så har vi bacon, vi har lite ostar som är kylvara som brieost till exempel. Och Dana Blue. Och nu slutprodukten ska tillverkas här. Alltså just nu kör vi mildost så det är ingenting vi lägger till här. Vi bara värmer upp, alltså kokar och sen kyler ner och alltså det är en process. Men Kommer osten därifrån? röret. Okay. Allting är automatiskt. Alltså du bara kallar det här, alltså du trycker här så kommer osten. Okej. Och det är den ni blåser då? Ja. Ja, på slutet av dagen eller mellan sorterna. Okej. Hur många olika varianter på ost gör ni per dag? Är det bara en variant? Nej. Det är flera. Vi kan 3-4 kan vi köra, men det är om vi saknar någonting. Vi försöker se till att vi kör en sort. Då är det man mest effektiv. Då behöver man inte byta sort och sånt. Men vi kan köra många. Det är ädelost. Ädelost? Ja. Så jag vill visa bara hur den ser ut. Ja. Du har aldrig sett säkert. Nej. Det är största frågan, hur får man ost ut ljud? Ja. Så här den ser ut. Så kommer det in i maskinen. Det är en robot som lägger in den. Sen har vi någonting som heter dammsugare. Om det finns någonting in i någon damm, det sugs ut. Sen går det in i någonting som snurrar här. Som heter rättvändning där. Och efter det fylls i. Och sen går det in i klämstationen, datormärkningen och så är det röntgen. Och så är det vagcellen och in i packmaskinen.
Jäkla varmt. Ja, den är det. Den är 85 grader varm. Ja, den är det. Du kan inte hålla i handen. Ungefär 80 grader. Ja, okej. Ja, så att... Ja. Vad jädrar är det? Dagen efter, då kommer det kvalitet. Vi sparar A-sidan eller B-sidan, vilket som, och smakar på ena. Ah, Så okej. står vi på morgonen och smakar på alla ostar. Ja, ni gör det. Så kan du tänka dig hur många prover tar man per dag. 30-40, då måste man smaka på hälften. Och hälften går till en sparning. Okej. Där har vi sparbarhet. Och så händer någonting i marknaden, då kan vi titta på våran prover. Händer någonting hos oss, ja eller nej? Ja, okej. Så de här ska de finnas hos kvalitet så länge produkten finns på marknaden. Jag heter Annika Skardal och jag jobbar som Senior Brand Manager för Kavli Mjukost. Kavli är ett fantastiskt företag. Allt överskott går till goda ändamål. Vi gör jättegoda produkter och vi har en otroligt härlig energi på jobbet. Här jobbar man på riktigt. Det känns ju som att allt man gör är äkta och att man jobbar för en god sak. Det som många inte känner till, det är ju att vi använder riktig ost till att börja med. Stora, hårda och fina ostar som vi river och smälter ner. Så att, och sen att vi jobbar med fina liksom, råvaror för att smaksätta osten. Då, så att vi har MSC-räkor, vi har fin svensk skinka. Så att vi fyller på med bra och riktiga råvaror också. Ja, men jag har jobbat i 9 år nu och en gång om året så har vi en utdelning där de anställda får nominera olika organisationer. Och sen får vi rösta internt och det avslutas då med att vi får en jubileumsdag kan man säga. Eller en härligt fin stund tillsammans där man verkligen känner att allt jobb man har gjort under året sammanstrålar i den här utdelningsdagen. Och alla de minnena är liksom lika stora och värdefulla. Men det är en väldigt fin dag i alla fall och något man är väldigt stolt över. Kavli Mjukost fyllde 100 år förra året. Och det är ett stort arv som vi har med oss att förvalta och driva framåt. Så att vi gör ju små förändringar och vi vill modernisera och nu har vi precis lanserat en ny design på mjukosten. Och det kommer ju alltid nya moderna produkter såklart. Men det är också en sak jag är stolt över att få vara med och jobba med ett sånt varumärke som har funnits så länge. Om du fick beskriva Kavli med ett ord, vilket ord skulle det vara? Kärlek.